5, 4, 3, 2, 1. Start 60, vänster 4 minus, till höger 3 plus, nyper över krön, till kort vänster 4 minus, 40, vänster 4 över krön, 80, höger 5 över krön, till vänster 4 minus, smal, 30, höger 2 plus, till vänster 3 minus, nyper något, 40, vänster 4 plus, till höger 2 minus, stenhinder i vägskäl, 80, vänster 5, 100, höger 6, 80, kort, vänster 5, omgående, höger 4 plus, över krön, kommer här, höger 4 plus, över krön, omgående, 40, vänster 5 minus, över krön, till höger 5, 50, vänster 5 minus, över krön, 60, höger 4 plus, över krön, 180, vänster 4 minus, upp 50, höger 6 över krön, 100, pass upp, vänster 4 minus, öppnar och nyper, 2 plus, smal, 30, höger 4 minus, halvlång över krön, 30, höger 6 över lyft, 80, höger 4 plus, 60, pass upp, van, sväng, lyft, omgående, vänster 3 plus, lucka, till och här kommer den, omgående, vänster 3 plus, lucka, vänster 3, till höger 4 minus, till vänster 2 plus, omgående, vänster 1 i vägskäl, förlåt, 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 förlåt. Vänster 5 minus är framme, till höger 6 över krön, 30, höger 5 minus, 150, pass upp, vänster 4 nyper över lyft, här, vänster 4 nyper över lyft, 40, höger 4, 60, höger 4, till vänster 2, nyper, till höger 3 plus, så höger 3 plus, vänster 5, höger 4, har en luftskadan, till pass upp, vänster 3 plus, över krön, nyper, höger 3, fan nu tycker jag att jag är, ta det lite lugnt. Det kommer en vänster 2 minus riktigt inner. Du ska bakom en lada till vänster 2 minus här. Vänster 2 minus här. Räcker inner 50. Krön till sen vänster 2. Sen vänster 2. Här till höger 4. Till vänster 6. Över krön 60. Till vänster 4 minus, till dubbelvarning, kort höger 5 minus, till bro, till höger 2 minus, nyper, över krön, krång 200. Krön 30, sen vänster 3 plus, träd ytter, till höger 2 plus här, sen vänster 3 plus, träd ytter, höger 2 plus. Vänster 2 minus, 100. Vänster 4, kicks 80, vänster 3 plus, 180, vänster 3 plus här. Höger 5, över krön 50, vänster 5 till höger 5 minus, över lyft, till mål 50, höger 3 plus, till